Inte, Jag får springa efter du ska göra Ja, så. Mamma, kan du... Långsamt, akta. Martin, kan du bromsa lite snabbt? Inte så mycket. Jag vill gå efter bilen. Nej. Yes. Mamma, jag vill gå efter bilen. Pra frente bara. Mamma, jag går efter bilen. Devagar, amor. Devagar. Martin, mamma! Peraí, Elisa. Deixa o Martin dirigir em paz. Tá dirigindo Jag sozinho. vill gå efter bilen. Nej, det får du inte. Jag har redan svarat 5 gånger. Varför inte? Devagar, amor. Varför inte? Okej, jag vänder. Varför inte? Nej, för det. Não, Elisa, eu não vou falar mais não. Agora, amor, du ska testa och stanna i... Deixa eu ver aonde. Lá do lado daquela placa branca ali, tá vendo? Ja, där. Ja. Tá vendo que tem um pedaço de pau no chão? Ja. Du ska stanna assim, viu? De carro virado pra lá. Okej, jag ska försöka. Ja. Det här blir jättesvårt. Inte på träden. Så, agora och bromsa. Man kommer ihåg? Embreagem. Och bromsa. Du släpper inte embreagem för nu dog bilen. Men det var fantastiskt!